igen. Va? Säg någonting mer. Vad ska jag säga? Du är fett elak. Du är fett elak! Säg någonting mer. Nej, säg, presentera dig själv. Säg, jag tycker du är dum. Nej. Jo. Nej, det ska jag. Jag tycker att du är väldigt dum. Nej, men jag så ofta ska jag prata ut till jag när jag bor här. Jag pratar så här skitmycket. Nej, jag kan inte. Nu ska jag rida ut direkt med mina kompisar på Sindarve. Nu tycker jag Jonna att det är väldigt kallt här, men det tycker inte vi andra. Jonna, kan du säga någonting då? Kyligt. Det var så jävla dåligt. Det var så Örebro. Kyligt. Ja, men jag vet inte, jag är inte gott svenska. Jag är bra skånska. Men vad tittar jag? Vi kommer från Gotland. Vi kan prata. Jag kan prata skånska. Born and raised. Jag heter Jonna. Men det är Maja, jag säger inga annat på skånska. Jag kan säga mörar på skånska. Mörar. Mörar. Jag måste ä. Vad dåligt! Hon suger! Sebastian lär mig det! Jag är fritt!